film, han hade ju ett väldigt karaktärsfast ansikte och med sitt vita skägg och sådär. Nej, med Kärringön-spåret så är det nog som Jarl säger, att det är två bilder som har flutit ihop till en. För det är ju också så här. Vi vet att Harry Herendels målning är gjord någon gång runt 1920. Och fotografiet av fiskaren August Kielman, det är taget senare, på 40-talet. Tavlan är äldre än fotot. Så, sorry. Kärringön verkar upp.